han får lösa! Släpp här då. Erik, vad som är det? Frör och frör! Nej jävlar! Erik! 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 Fyll på, Oj! Det där är ju frispark, han tar ju för fan bara spelaren. Bra igen, André! Lägg bort. Jag kan inte. Jonas! Jobba! Lyft den enkelt på kanten bara. De får springa ner och hämta den. Jävlar! Mycket snack nu röv. Svart. Kom igen nu. Mera snack. Den är bra. Plocka dem, Simpe! Ja, du! Häng med Apple! Bra! Det är bra Jens. Bra Appel. Bra gubbar! Det är bra, André! Fyll på i boxen! Under spelet! Prata med han! Etta! Fyll på! Det är bra.
stannar av helt plötsligt. På tå nu! Alltså så förbannat. Men Kom igen, grabbar! Jag är på den. Gå in där. Jag är på den. Jag är på den. Jag är på den.